rapporterar från Tafffest i Göteborg. Med mig har jag Kim Wall som är arrangören av tävlingen Hellrun. Hur känns det? Det känns helt underbart. Underbart säger du. Vad säger du om banan? Den är tuff som fan. Ja, Tafffest heter det ju, men Hellrun, det är ju lite mer helvete. Hur känner du till nästa lopp du arrangerar? Ja, det mycket lera, mycket grisande. Vad tror du om att göra ett lyxlopp med Lynx multisportteam? Absolut, det låter som en kalas. Jag tror vi ska snickra på det där. Helena, var är du någonstans? Avsluta. Du måste lära dig att slappna av framför kameran. Hallå, vad tycker du om loppet? Okej, okay, ja, alldeles svårt. Du måste slappna av, ta det på volley. Hellrun nästa säsong. Nu blev jag jätte... Vi kommer komma på Hellrun nästa säsong. Det låter helt underbart. Vi ser fram emot det. Det kommer bli grymt. Vi tackar för oss idag. Det är regnigt, det är kallt, men vi har haft jäkligt kul. Helt underbart har det varit. Ciao.